Nu är vi ute i naturen. Hur hamnar jag här? Hur fan hamnar jag här? Hej, jag gillar att känna den friska luften, så därför tänker jag att vi ska vara ute idag. För jag vill att världen ska höra mina opopulära åsikter. Alltså det är ju inte så att jag är liksom ute i en skog, utan det är liksom vägar runt omkring här. Okej, ska du se vart jag är? Kolla här. Det är liksom en väg här. Och här bakom mig är ett gym med fönster, så de ser mig. Med en sån tränare så ser de mig stå här och skrika. Opopulära åsikter. Det är ju så himla trendigt nu på YouTube. Och för en gångs skull så var jag ganska med på tåget. Alltså jag var väldigt tidig med att göra en sån här opopulära åsikter-video när det liksom började bli trendigt. Jag har redan gjort en sån. Fast det, den video, det var liksom, det var jättemilda grejer. Typ såhär, jag tycker inte om pizza. Ingen bryr sig om såna åsikter egentligen. Spelar roll om jag tycker om pizza eller inte. Det är inte så att du kommer bli triggad av det. Det finns såna människor också. Men i alla fall, jag är inte en sån person som har starka åsikter kring saker. Alltså ärligt, jag är den mest obrydda personen när det gäller vad som helst typ. Alltså jag kan finna mig i vad som helst för att jag har inte så starka åsikter. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Det känns som att vi lever i en tid där alla ska ha åsikter om allting. Men jag har inte det. Alltså jag bryr mig inte om saker. Och nu kände jag att jag fick mens. Det var ju trevligt. Så jag har väldigt svårt att komma på opopulära åsikter som jag har. Så därför frågade jag er på Instagram. Ni kan följa mig här. Jag frågade er om ni har några opopulära åsikter som jag kan reagera på och sen prata kring liksom vad jag tycker om det. För när jag väl hör någonting, alltså jag kan ju hålla med eller inte hålla med. Det är inte så att jag inte tycker någonting. Jag säger emot mig själv hela tiden. Skitsamma, vi kör bara igång. Alltså jag fick så... Jag tänkte svära, men jag vill inte svära. Jag fick så himla många olika opopulära åsikter av er. Alltså det är sinnes. Vad är ni för människor? Vissa åsikter jag bara... Sluta följ mig, jag vet inte vad jag ska tycka. Jag ska försöka få med så många som möjligt. Men innan vi kör igång så tänker jag visa upp 4 stycken plagg. För att den här videon är i samarbete med Chiquel. Bland annat den tröja som jag har under den här tröjan. Det är en svart V-ringad t-shirt som är väldigt skön och flowy. Och det här är faktiskt den första V-ringade tröjan jag äger i hela mitt liv. Jag klickade hem den bara för att jag känner att jag måste ju testa det någon gång i mitt liv. Och jag trodde inte jag skulle gilla det, men det är fett skönt att ha liksom bara ett V-ringat plagg i sin garderob. Jag gillar den faktiskt och jag trodde inte jag skulle göra det. Och sen så är den en liten beigebrun tröja. Den är lite så här kroppad, vilket jag inte tycker om jättemycket. Jag önskar att den var lite längre, för allting ska vara fucking kroppat hela tiden nu för tiden. Men ja, jag tycker om den ändå för att den var skön. Och by the way så har jag storlek, alltså störst. Jag har den största storleken i alla plagg från Chiquel, så ni vet. Så kan ni jämföra med min kropp, hur den ser ut. Största storleken! Jag är tydligen så pass stor att jag måste ha den största storleken. Och sad nog är lite för stor, för att jag fick hem 2 par byxor och de är för små för mig. Och de är den största storleken, bara så ni vet. Så ser ni ut som jag så kan ni inte handla den största storleken på Chiquel. Jag fäller en liten tår. Jag fick igen byxorna liksom precis. Alltså det är verkligen på håret. Alltså jag kan inte gå i de här. Fettet bara väller ut ur alla håll och kanter och det är omöjligt att gå i de här. Så låt dig inte luras av de här bilderna, för att ni anar inte hur jag kämpar med att kunna stå normalt i dem. Alltså det sprang en snubbe med en kamera här bakom i skogen. Eller skogen. Jag tycker det är konstigt att det är en kille som går med en kamera upp i skogen och jag står här själv med en kamera. Alltså jag är dubbelmoral. Med koden 1015 Amanda så får ni 15% rabatt på kläderna på Chiquel. Och koden gäller 5 dagar från och med att den här videon publiceras. Så du kan gå och shoppa loss 15% rabatt. Varsågod. Jag ger dig en present och du ska utnyttja min present. Nu börjar vi med opopulära åsikter. Vi har en som hatar smycken och jag kan inget annat än att hålla med. Jag trodde att jag var ensam om det här, för att alltså jag gillar inte smycken. Alltså inte för att det jag inte tycker att det är fint eller någonting, utan för att jag är typ allergisk mot, alltså så här allergisk. Jag är inte allergisk, men jag gillar inte känslan av det som smycken är gjort av, alltså så här metaller och sånt där. Jag tycker inte om att ta i ett dörrhandtag. Jag tycker inte om att ta i bestick. Så jag tycker att allt i det materialet är äckligt och jag kan inte förklara det. Det är någonting jag haft sedan jag var liten. Så det är därför jag inte har några så här hål i öronen eller bär några så här smycken alls, för att jag hatar den känslan och jag hatar det materialet. Det är någon som hatar sommaren, och hata, det är ett starkt ord. Jag skulle inte säga att jag hatar sommaren, men jag ogillar sommaren för att det är varmt och man svettas. Stannar någon här med en cykel? Jag tror det är mannen med kameran i skogen. Om han dödar mig, då får vi det på film, okej? Okay? Kan han gå eller? Han gömmer sig runt hörnet, jag blir fett rädd. Alltså den där killen var fett creepy. Han hade stått typ 30 meter bort jättelänge och bara stirrat på mig. Han bara stod still med sin cykel och bara stirrade på mig. Var ska vi vara nu då? Jag bara står vid en lada, mamma, okej? Okay? Musiken från 70-, 80-, 90-talet är mycket bättre än vad det är nu.
Och jag kan typ hålla med. Kanske inte just från 70- och 80-talet, men 90-talet och 20-talet. Musiken då, alltså, man lyssnar ju fortfarande på den musiken för att man kan inte glömma den. Det är för att det är nostalgi, tror jag. Ariana Grande suger och är överhypad. Jag har ingen åsikt om det, för att jag lyssnar inte på henne. Nästa opopulära åsikt är att kött bara är äckligt. Varför äter folk ens det? Det är gott. Jag ska inte uttala mig om det här. Jag vet själv att köttindustrin är hemsk, men jag äter ändå kött. För att jag är dum i huvudet kanske. Men alltså, nej, jag är bara dum i huvudet. Jordgubbar är äckliga. Okej, det där, det är bara du som tycker. Alltså jordgubbar är det godaste gubben. Jordgubbar är det godaste som finns. Hur kan du tycka att det är äckligt? Vad är det som är äckligt? Du har fått någonting om bakfoten, lilla flicka. Jag tycker inte att fiskehatt är fint. Sorry alla med fiskehatt. Alltså grejerna är typ inte att det ska vara fint, utan det är så här fulfint. Gillar inte Harry Potter och läsk. Det var en lite konstig blandning, så jag förstår att du inte gillar det. Skånska är jävligt sexigt. Jag låter också sexy när jag pratar skånska. Nästa opopulär åsikt är någon som inte tycker om kritvitt hår. Leopardmönster, skärpet som är två ringar, iPhones. Ja, tycker att bebisar inte alls är gulliga, snarare små monster som är skitjobbiga. Det beror på vad det är för bebis. Alltså jag själv, jag längtar till bebis. Alltså jag vill ha en bebis. Om jag skulle bli gravid nu, alltså jag hade blivit överäcklig. Alltså jag känner stress över att skaffa barn. Alltså jag vill verkligen skaffa barn, för att jag är fucking 24 år och jag känner stress. Ja, det är normalt. Jag kanske ska växa upp först innan jag skaffar barn. Att nudlar med biffsmak är disgusting. Alltså, ja, vi kan inte vara kompisar i alla fall. Skolmat är så jävla underskattat. Ja, men det är du ensam om att tycka. Så att. Coca-Cola är ju äckligt. Det är ju bara sliskigt och sött. Jag håller typ med, fast ändå inte. För nu på senare tid har jag druckit så pass mycket cola så att jag tycker inte det är gott längre. Om man väntar ett tag med att dricka det, då kan cola vara så himla gott. Fast, ja, du har typ rätt. Alltså, det smakar ju bara socker. Föräldrar som klär sina söner i klänning. Du tycker inte om det alltså. Det är sånt här jag blir triggered av. Om pojken vill ha en klänning, varför ska han inte få ha en klänning? Alltså, går världen under då eller? Alltså förlåt, men jag blir lite så här arg. Om ens lilla pojke vill ha en klänning på sig, ska mamman bara, nej. Vad är problemet? Det är ett klädesplagg. Marmeladen ska vara på osten. High five på den. Det är väl klart, alltså gud vad gott. Marmelad på ostmacka. Alltså det måste ju vara det godaste som finns. Och jag är en av dem som vill ha marmeladen på osten. Alltså vem lägger marmeladen under osten? Alltså det blir så här, osten blir ju så här. Det är inte ens gott. Stringtrosan är den skönaste trosan. Jag håller inte med. Alltså det är ju inte skönt. Vart är det skönt? Alltså det är mormors trosor det ska vara. Det är grejer det. Jordgubbsglass är svinäckligt. Och jag håller med. Det här är typ att säga emot mig själv, för att jag sa ju nyss att jag älskar jordgubbar och det är det godaste som finns. Men jag hatar smaken av så här konstgjord jordgubb. Jag hatar allt där jordgubbar finns i. Alltså även fast det är riktig jordgubb i glassen, så tycker jag att det smakar fel. Oh my god. Alltså denna opopulär åsikt, snälla förklara för mig. Alltså du som skrev där, snälla förklara för mig. Skriv ett DM till mig och förklara varför du tycker det här. Jag stöttar inte Pride, skrev den här människan. Alltså på riktigt, snälla skriv ett DM till mig och förklara varför du inte stöttar Pride. Varför vill du inte att alla ska ha mänskliga rättigheter? Varför vill du inte alla människor kärlek? Varför vill du inte ge kärlek till människor? Mjölk och skinka är jätteäckligt. Jag förstår det, alltså det är faktiskt inte så gott att blanda. Går inte att ha kul utan pengar enligt min sambo. Jag håller typ med din sambo. Alltså visst, man kan ha kul. Som ni ser nu, alltså jag har jättekul men jag har inga pengar. Min åsikt är att man kan ha kul utan pengar, men man kan ha roligare med pengar. Falukorv och vispgrädde är skitäckligt. Jag förstår det. Men fan vill ha grädde på sin korv? Hundar är inte söta. Bra. Kan du titta på de här bilderna och säga igen att hundar inte är söta? Titta på de här hundvalpsögonen och titta på nosen och kolla vad söt. Jag hatar Nutella. Hata är ett starkt ord, så hur kan du hata Nutella? Guds gåva, Guds bajs. Jag tycker att köttätare är egoistiska. Nästa opopulär åsikt är att barn inte ska gå i förskolan när de är ett år. Tycker de ska vara hemma så länge som möjligt. Folk som gråter på YouTube tycker jag är ganska löjligt.
Vad är det för ljus? Nästa opopulär åsikt, jag tycker inte om Gucci, så fult. Jag kan inte annat än att hålla med. Det är nog dels för att jag inte alls tycker om märkeskläder, men också för att, alltså, vad har Gucci för färger ens? Är det något jag har missat, eller varför har de liksom jultema på sitt märke? Rött och grönt. Alltså, så fort jag ser Gucci-loggan, det enda jag tänker är jul. Hej, tomtegubbar slår i glasen. Gucci, Gucci, Gucci. Sås förstör fler måltider än gör godare. Really? Sås är det bästa som finns. I alla dess former och smaker. Det är tråkigt att bada och simma. Ben & Jerry's är överskattat. Håll truten. När man är arg. Håll truten! Färgen gul är fett fin. Och jag håller med. Det är faktiskt en av mina favoritfärger. Så att, ja. Det är väldigt många fler åsikter som jag inte ens jag vill ta upp. För att jag tror inte att jag får säga dem på YouTube. Så att jag tror att jag håller dem för mig själv. Alltså ni får jättegärna kommentera och diskutera. Vad ni tycker, om ni håller med. Och sen så skulle jag vilja ha hjälp från er och veta vad ni vill att jag ska göra för video på den här kanalen. Jag vill veta vad ni tycker om att titta på. Vad skulle ni vilja se mig göra? Alltså jag kan ta emot alla slags förslag. Tycker ni om sådana här pratvideos eller vill ni att jag ska testa på någonting eller föra in något helt nytt i kanalen? Alltså ni får jättegärna ge mig era idéer. För att jag vill utveckla kanalen. Jag vill ge er det ni vill ha. Om ni på något sätt tyckte att den här videon var lite bra, så får ni jättegärna gilla, kommentera och prenumerera, trycka på ringklockan för att det hjälper mig väldigt mycket. Jag skulle uppskatta det väldigt mycket. Och så hörs vi i nästa video. Toda!